Hej, jättevälkomna till den här diskussionen eller debatten eller samtalet som ordnas av Ung Vänster 18 i Kista och Ung Vänster Tensta Rinkeby Spånga. Och tanken är såklart att vi ska prata om vad som har hänt i Husby och vad som har hänt i Stockholmsförorterna de senaste veckorna. Men så har vi några paneldeltagare, jag ska presentera dem alldeles strax. Men det kommer gå till, rent praktiskt kommer det gå till så att jag är Kristin Tove Liljeholm och är här som representant för Ung Vänster och moderator, som moderator men det kommer gå till så att jag kommer ställa lite frågor. Vi kommer ha en debatt i panelen här, men ni är också jättevälkomna att ställa frågor eller komma med synpunkter. Det behöver inte vara frågor, men komma med egna synpunkter och förslag och olika sådana grejer från er som sitter i publiken, så att det inte blir liksom en osynlig vägg här som är jättebra. Men med oss så har vi närpolischefen Jörgen Karlsson. Vi har från Moderaterna Arin Kläver och från Vänsterpartiet Sjöa Lindblom. Och Abdelaj Hassan som är här i egenskap av Husbybo och varit med och jobbat olika boende och sådär i Husby. Men jag tänker att vi ska börja med någon sorts bakgrundsbeskrivning till vad är det som händer, eller framförallt varför händer det som händer nu? Hur kommer det sig att det brinner bilar i Husby eller har brunnit bilar i Husby de senaste veckorna? Hur kommer det sig att det sprider sig i gamla Stockholmsförorter? Vad är det som ligger bakom? Det finns ju ganska olika förklaringar när man lyssnar på olika personer som har skett i den här debatten de senaste veckorna. Men vad är era bild då? Varför händer det som händer just nu? Jag tänker att vi ska hugga på det. Thank you. Jag kan ju ta fram det här. Det började med att det som skedde, jag minns inte exakt datumen, men med 69 år i Malmö var mördad, och då var det många som var väldigt upprörda över det och kände att polisen hade gått allt för långt med att mörda en person, eller jag menar skjuta någon människa som är 69 år gammal med 7 skott och så vidare. Och många ungdomar då som bor här och känner att polisen håller en diskriminering mot dem när man stopper en search etc. Och det här var väldigt något som fick kom känslor som gjorde på ytan, och man började manifestera mot att man hatar polisen genom att bränna bilar så att man får polisen och komma till platsen och sen då utföra olika sorts attacker mot polisen. Så det var det jag började med. Det började med att polisen mördade. Och sen var det såklart andra problem här ute där folk kände sig utanför arbetsmarknaden. Det var 30-40% arbetslösa ungdomar från 18 till 25 skulle visa något sånt, brukar sig i statistiken. Det känner jag av såklart. Jag har växt upp här och ser många som är 28-29 gamla och fortfarande hemma utan inte får chans till att flytta ut och växa upp med ungdomar. Och sen har man tänkt ner en massa saker här nere som politiker har gjort, och det är det som har fått folk att känna att de känner sig utanför. Det här är ett område där alla är på alerten, jag vet inte om ni känner igen just ockupationen. Det har varit olika former av det. Folk gör något mot de beslut som kommer överifrån. Jag vet inte, det har varit på dåliga sätt, på bra sätt kan man se, men folk fightas här ute. Så är det. Ja, jag kan väl hänga på här lite grann, och det är ju lite som sägs att det var en händelse som fick oerhört tragiska konsekvenser, och den händelsen i sig, den utreds i särskild ordning. Jag tror också att ibland så är det så att ingripanden som från polisen som uppfattas som felaktiga kan vara eller vara den utlösande faktorn i många sammanhang. Men jag tror också som sagt att det finns en helt annan grund bakom det här och det som nämns här. För det finns så att säga en mängd olika risknivåer i det här sammanhanget. Och det är allt ifrån utanförskap, det är arbetslöshet, dåliga skolbetyg, det är trångboddhet. Man kan räkna upp en mängd fler orsaker.
vill inte spekulera i vad som var den faktiska orsaken. Vi vet inte, det är inte en spekulation. Nu är det under utredning. Om jag tror att den där polismannen och kvinnan är under utredning i förhållande till någon annan dag. Men när man börjar spä på att någon är mördare eller undergrupper börjar organisera sig och använda våld, då har man också frångått från det demokratiska samhället vi lever i. Polisen har en uppgift att vara lagföra ordningsmakten som har stått förtroende för samhället och skydda medborgarna. Och begår de ett fel, då ska de utredas. Och har de gjort tjänstefel ska de få konsekvenser av individerna, så att man upprättar förtroende för de poliser som de facto gör ett bra jobb. Så att man, gör man fel, då kommer man ut. Gör man någonting bra, då är man kvar. Precis som alla andra arbetsplatser och yrkesmål. Men att sedan börja x antal individer som inte heller är från Husby, som man sedan har varit gripna, organisera sig, bränner andra människors egendom. Vad har det här biblioteket till för något? Vad har Kurdas matbutik? De har bränt hans lastbil 2 gånger, till och med den har nyde. Vad har han gjort för fel? Han skulle leverera mat och bröd som mormor eller mamma eller de själva ska äta på morgonen. Då har det gått överstyr. När man bränner och förstör andras egendom. Nu säger jag att det är okej att förstöra polisens egendom eller attackera polisen. Om polisen är problemet, då kan man förstöra attacken mot polisen. Men varför mot ambulansen och brandkåren? Då funkar inte den ekvationen. Så det är kriminella grupper som utnyttjar situationen för att förstöra och hämta sig med våld. Ja, känns som att jag är Lindo och jag från Vänsterpartiet. Hör ni mig? Ja. Bra. Jag är uppvuxen på andra sidan, jag har fått för Gästa, mina föräldrar har fått Gästa i 20 år. När jag var liten så var vi lite i liksom, Husby, så nu på senaste år så var jag lite såhär, Husby, kan man verkligen gå hit utan att, ja, gjort det. Det var mer grannfejer, du vet. Skitsamma, bortsett från det pladdret. Jag tänkte säga så här. För det första så, ja men givetvis så kan man bli frustrerad. När det brann i Tensta för ett år sedan så var man ju frustrerad över att ja men att grannungens dagis blev nedbrunnet, och man kan bli frustrerad över att någon bränner ner en bil som någon annan har jobbat 50 000 timmar inom hemtjänsten för att köpa. Givetvis är det så. Samtidigt är inte jag speciellt förvånad. Jag tror framförallt att man ska lyfta upp de här sociala aspekterna som ni har, framförallt när polischefen och Abdi har pratat om. På ett sätt är jag förvånad över att det inte brinner oftare i Stockholms förorter. Om man säger så här hur utvecklingen har sett ut de 20 senaste åren, så har vi sett en ökning i höjd arbetslöshet till exempel. I Sverige är det just nu det land där klyftorna ökar allra snabbast. Det är till och med så att amerikanska högertidningar går ut och varnar för det systemskifte som de får genomföras i Sverige. Det är också en situation där skolsegregationen bara de senaste åren har ökat ofantligt. Alltså de skolorna som redan hade höga betyg 2007, där betyget höjts ytterligare. Medan tittar man på skolor som inte hade höga betyg 2007, där här har alltså kunskapsnivåerna sjunkit. Så vi ser överhuvudtaget ett Sverige som dras isär. Jag lyssnade på Joakim Larsson som var med i P1, P-radio om Husbykravallerna, och han sa så här, ja men Husby är en ganska välmående förort liksom. Vårdcentralen är kvar och vi har haft en dialog med nästan 2000 Husbybor i Järva-dialogen, i Järva-lyftet. Och ja, men vi gör upprustning i nära dialog med hyresgästerna i Järva-Järva. Och ibland när man diskuterar Husby, jag tror att Jimmy Åkesson i Sverigedemokraterna sa det också, att men fan, Husby har ju en egen, de har ju ett badhus och gnäller dem och så vidare. Då tror jag att man ska tänka på 2 saker. För det första, alla de här sakerna som Joakim Larsson nämnde i P1-intervjun, som till exempel med den här dialogen med 2000 hyresgäster i Husbybor, det vet ni ju ni själva. Varför fick man en sån dialog? Jo, varför att man började med att skicka ut lappar i folks brevlådor där det stod att vi ska riva ditt hus. Alltså det var ju någonting som var framtvingat av Husbyborna att överhuvudtaget blev en dialog, att överhuvudtaget blev till exempel en differentiering i hur mycket husen stod upprustas och så vidare. Vårdcentralen, varför den är kvar? Ja, men först skulle den bara läggas ner, flyttas till Kista. Den är kvar eftersom att man protesterar. Och den här upprustningen samma sak. Nej, jag vet, den är privat, men som sagt. Det är kvar, är det inte kvar, men det är att det överhuvudtaget finns en vårdcentral kvar. Istället för att det finns en. Absolut, det är jag helt med på. Det jag menar är överhuvudtaget att det finns en vårdcentral kvar i Husby, även om den är privat, är också en konsekvens av att man organiserar sig. Så att även om det är så att det finns alla de här olika sakerna, så tror jag att man ska komma ihåg att jag tror att,
Om jag var Husbybo så skulle jag ändå känna att någon har försökt ta de här grejerna ifrån mig. Och ni kan vara liksom, man kan vara hur trevlig som helst i efterhand och säga att jag har ju en dialog och en vårdcentral, men jag vet fortfarande att någon har försökt ta det här ifrån mig. Sen så tror jag också att man ska lyfta blicken. Tittar man på förorterna generellt, så sagt, jag är från Tensta och Tensta är ett av de förortscentrum som har, ett av de förorterna som har drabbats av centrumdöden efter att Stockholms stad sålde ut centrumna till Boltby. Hyrorna sjönk höjdes, Rinkeby galleria håller på att dö exempelvis. Man flyttar 400 arbetsplatser från Rinkeby och pratar med människor som bor i Bredinge eller Skärholmen som säger samma sak. Och jag tror att folk som bor i förorten är inte, och tittar inte bara till sin egen förort, och tittar till grannförorterna och får en gemensam känsla av att någon, de skiter i oss. De kör saker ovanför våra huvuden och vi är uppenbarligen inte lika mycket värda som andra stockholmare. Och det är därför det händer i Husby och det är därför det har spridit sig, tror jag. Ja, vi har en fråga. Vi har en telefon här också som kommer. Nej, jag hörs. Hej, jag heter Göran. Hej, jag vet inte vad du heter, men alltså, jag bor i kåken där bakom, va? Så att jag såg när de kastade knarlika här på biblioteket och jag blev jävligt arg och sånt där, för jag gillar biblioteket. Men det är också så att de var ju jävligt dumma. De skulle ju gått med i ditt parti istället. Du ställde en retorisk fråga, vad hade biblioteket gjort om? Ja, vad hade biblioteket i Akalla gjort er, eftersom du lyckades stänga? Men om det nu är så att den här frustrationen finns, hur kommer det sig att man ändå väljer att ta till de här metoderna istället för att till exempel gå med i Moderaterna eller Ungvänster eller organisera sig på andra sätt, megafonen och sådär. Hur kommer det sig att man väljer den här vägen? Varför organiserar sig inte? Varför kanaliserar man inte ut sina känslor på ett annat sätt än att bränna bilar? Det är en väldigt bra frågeställning. Mitt svar som hot har försökt få med folk att vara aktiva i saker. Jag var nyss ute och försökte i gruppen affischer för att få folk komma på det här seminariet. Ungdomar som jag vet bor här ute. Det är verkligen problemet att talas om oss liksom här. Men det man vill inte, man känner sig exkluderad från samhället. Vissa till mig, jag tänkte skriva en fråga om honom, jag vet vad han har syn på saker och ting. Det i grunden ligger i att man har sparkat på folk helt enkelt jävligt länge och man känner sig utanför, man hör hur debatten om islamofobin bara ökar och man ser hur det känns som att nazismen återigen kommer tillbaka som ett 30-tal. Många känner sig, istället, de har fortfarande, man lyfter upp det, men det går organiserat, jag har en mötesfrihet och så vidare. Men när folk ligger nere på marken så orkar man inte. Vissa klarar inte av att gå upp, så är det. Det är väl det ligger och det är ett stort problem. När Arjen sitter och pratar om demokratiproblem så är det väl mycket av hans parti bland annat som styrs där idag som inte har åtgärdat de här problemen och fått in folk i arbetsmarknaden. Folk går inte så jobbar, folk vill inte studera, jag vet inte om ni såg Agenda igår, många lever i utanförskap och det sista är att gå ut och protestera mot en högre makt när man har redan så jävla jobbigt i den här låga. I arbetarklassens, dagens svenska arbetarklass, hur de var helt enkelt. Jag ska ge ordet till Göran först, sen när jag klarar det också. Men hur kommer det sig att folk inte går med i ditt parti till exempel och organiserar sig? Fler i mitt parti än ditt parti skulle jag ställa sig frågan istället. Det är inte där frågeställningen ska vara. Jag uppmuntrar att folk engagerar sig i vilket parti som helst, så länge det är demokratisk ordning. Vänsterpartiet, min pappa är medlem i Vänsterpartiet. Och det man kan ta är att det värsta som finns i ett samhälle, det är när unga, arga män hamnar utanför samhället. För kvinnor har inte den som inte använder våld. Men när du har en farlig grupp skara män, som känner hopplöshet,
som inte fångas upp någonstans i samhället, eller i någon del av samhället. Det kan vara familjen, det kan vara de offentliga myndigheterna, det kan vara skolan, vad som helst. Att man känner att man är som en ensam varg. Att man börjar liksom bygga sin egen vardag på gatan. Det är då det finns tendens att man tar över, eller ansluter sig till de här onda krafterna. Och det är så här, 30-40 personer brände och härjade i Husby. Det är 12 000 som bor här. Om hela Husby delade deras uppfattning, då hade 12 000 människor bränt ner hela sin stadsdel. 30-40 personer. Sen är det så här, nu gör man det här till en alliansfråga. Okej, sysselsättningen har ökat från 46 till 54% i Husby. Jag är inte nöjd, jag kommer själv få de här områdena. Jag är själv uppvuxen med ensamstående mamma. Jag har själv följt med klumpfot och fred högerben 9 gånger och vänsterben 2 gånger. Utan att min mamma hade gjort någonting för Sverige så opererade svenska sjukvården mina ben och tack vare Sverige kan jag gå idag. Jag har också blivit mobbad i skolan. Jag hade också problem i skolan med läxhjälp och det. Mina föräldrar var inte svenska, de kunde hjälpa mig med svenska. Jag klarade svenska i 9 2 veckor innan jag gick ut 9. Jag visste inte om jag skulle få gå 1 år innan gymnasiet. Men aldrig tog jag en sten och kastade den mot någon annan människa eller brände ner en skola. Det handlar också om en egen inställning. Jag tittade också på agerande, jag känner igen det. Jag har vissa vänner kvar som är precis som de intervjuar. Men, vi tar ett exempel. Om någon ger mig ett jobb och ber mig komma till jobbet imorgon klockan 8 på morgonen. Om jag försover mig, är det arbetsgivarens fel eller mitt fel? Då handlar det också om en egen inställning till samhället. Och vi politiker är dåliga på att lyssna. Det är likväl som Vänsterpartiet, som Moderata, som Socialdemokraterna. Alla 7 partier är dåliga, för SD räcker inte till, för de använder det här för populism. Att lyssna, för så fort det händer någonting i Husby, då är alla där. Så fort de försvinner så har vi alla partier, 7 lokalföreningar här, vardera. Men de stackarna får aldrig höra sig i sitt eget parti. Jag tror att innerstadsvänster är fortfarande starkare än ytterstadsvänster. Likväl som det. Jo, det kan man titta på representation. Jajamän, SSU kvoterar oss in från förhållanden. Och där ser man hur de politiska partierna är konstruerade. Så vi ska inte göra det till Vänsterpartiet och Moderaterna. Utan det handlar också om att göra Husby till en del av Stockholm. Husby är ingen förort. Husby är en del av Stockholm. Det går snabbare att åka från Husby med tunnelbana till T-centralen eller att ta från Rika Brommaplan och åka in till T-centralen. Så Husby är ingen förort, varken vi har förort till Husby. Husby är en del av Stockholm. Och det gäller att vi hittar former att få det här stället att växa. Och det kanske inte alltid med offentliga medel. Vi kanske ska låta Husbyborna få bygga sitt Husby. Kanske i Chinatown, Bagdadtown, whatever. Så länge det skapar jobb. Men vi kanske inte alltid ska bara låta torghandeln få finnas. Vi kanske ska låta dem få öppet exportförråd eller exportråd eller någonting som binder samman det globaliserade världen. För här finns värld, inte på Östermalm. Klara, det är mycket viktigare. För det första när det gäller att organisera sig så vill jag säga att alltså, för hur det syns från andra sidan Järvafältet så är Husbyborna ganska organiserade. Om man tar till exempel Nätverketeras framtid eller Megafonen och så är det någonting som växer under de senaste åren så att man har ju en hög organiseringsgrad. Bara Megafonens läxhjälp och harakatverksamhet är ju även bland de bästa liksom, folkbildningsverksamhet som har gjort som typ arbetarrörelsens födelse, om man säger så. Och det här är också någonting som sprider sig. Vi organiserar i Rinkeby, alltså i Vällingby, Pantarna i Göteborg och så vidare och så vidare. Så visst organiserar man sig. Sen det här med att det finns en grupp människor som bestämmer sig eller som blir så pass frustrerade att de väljer att bränna bilar. Alltså, egentligen tycker jag inte det egentligen är det mest intressanta, utan det intressanta är ju så här, okej, vad gör vi åt det då? Alltså hur undviker vi de här situationerna? Och tittar man internationellt sett, alltså det är inte bara Sverige som förorten brinner. Det ser man över hela Europa. Titta på England, titta på Frankrike. Generellt sett, när klyftorna ökar, när arbetslösheten ökar, när det blir större skillnad mellan rik och fattig i ett land, så tenderar det att bli social oro. Det är inte speciellt konstigt, det är inget önskvärt, men inte heller konstigt. Så det bästa sättet för oss att göra någonting åt det, för att undvika att den här typen av bilbränder händer igen, att vi börjar fundera, okej, vad är det som är strukturellt problematiskt i till exempel den här stan och i det här landet som sådan? Och vissa saker som du säger, det låter ju skitbra förutom det sista, men liksom, det är jättebra, men tyvärr är det ju också så att Sten Nordin till exempel, det låter ju inte så när han snackar. Kanske också för att han inte bor här. Men när Sten Nordin pratar, då är det bara polisiärsak. Det är bara poliser som ska hit, det är bara liksom
grip dem enskild företeelse, det rör dig. Men det är ett jävligt kortsiktigt sätt att se på saker. Återigen, vad har vi? Jo, vi har en stad som slits sönder. Och det är återigen så här, skolresultaten och arbetslösheten är en sån sak. Men också upplevelsen, den helt korrekta upplevelsen av att vi är inte lika mycket värda. Och det blir nästan lite parodiskt när man kollar just på Järvafältet. Alltså dels har vi som sagt, allting från vägar, E18 förbifart Stockholm, men hela stan så läggs det under tunneln, här ska jag absolut övergjort. Det kan låta som en miljömuggrej, men det är en ganska tydlig grej liksom. Eller när man pratar om hur servicen försvinner, arbetsplatser försvinner. Alltså det är så himla tydligt på punkt efter punkt efter punkt att Järvafältet är inte prioriterat. Och vill man göra någonting åt det återigen, då måste man ju titta på det här. Vad gör vi åt arbetslösheten? Vad gör vi åt skolresultaten? Och vad gör vi åt människors upplevelser att uppenbarligen inte blir lika mycket värda som de i stan? Det är där vi ska börja liksom. Mm, vi har en Jag är engagerad här. Nu ska jag faktiskt fråga från det privata perspektivet så att säga. Speciellt du i Moderaterna bland annat. Först ska jag säga så här, det här är ingenting mot er polisen så att säga. Men jag kan säga så här, att det är väl bara att gå ut på gator, tågen, överallt och det, där du har mycket poliser. Varför ser det ut så för? Du måste ha poliser för att det är oroligt. Det tycker jag är alltså en temperatur på hur det ser ut i samhället så att säga. För att kanske för 30 eller 40 år sedan så hade vi inte alla poliser och det på gator och det och allting. Jag kan tala det i egenskap av arbetslös och sjuk. Hur ni kör med piskan på folk och det. Tänk dig alla som är arbetslösa här, hur ni har försämrat det här. Ska jag ha klart för er. Ni införde zonindelning på tåg. Hur tror du det slår mot den som är arbetslös och det? Hur tror du det slår när du har median och allting som pumpar ut hur mycket du ska konsumera? Varför tror de här unga, du sitter där och snackar om det är bara 50. Men lycka till, fortsätt på det här inslagna spåret så kommer de förmodligen att bli mera. Ni privatiserar, ni slår sönder det. Jag satt och åkte buss härifrån med Arriva-bussen. Du tittar på den, tittar med den. Den stämmer ju inte överens med bussen, tacka fan för det. När ni splittar upp i olika aktörer hit och dit och det. Det är väl bara att titta på tågen och det. Hur tror du det känns för människor som bor här? Hur man förorättar människor när man blandar in allt det där, den här jävla röran och det. Vad ni gör, ni håller på att slå sönder det som var solidariskt förut. Så ser det ut. Sitt inte bara själv på individerna. För det är några som är vandaler så är det ni politiker. Ni är en enorma vandaler. Jag har aldrig varit med om en vandalisering. Men ni har lagen, det är den enda skillnaden. Som ni sabbar överallt, sabbar, jag menar det, verkligen. Vi ska låta Jag tycker det går inbett alltså, skäms. Vi ska låta Om jag skulle säga att jag köper en Volvo, men då köper alla likadant Volvo som mig, eller? Tänk på det. Men det är inte mot polisen i alla fall, de är knegare som oss. Vill du svara på den? Jag kan svara på det som är, du har all rätt att tycka vad du vill. Ja. Det som är fantastiskt med demokrati är att det passar någon. Men det kommer väl att försvinna så? Nej, så här är det. Man pratar om den offentliga strukturen. Nu tog du upp flera aspekter i ett utanförskap. Då frågar vi så här. Min mamma var själv sjukskriven. Och en av dem som gick från 12 månaders arbetslöshet till sjukskrivning från Göran Persson. Skratta inte, jag är försäkringsmänniska själv, jag har sett den lagstiftningen. Och den lagstiftning vi har idag i sjukförsäkringen skrevs av Anna Hedenborg som var själv socialdemokratisk socialförsäkringsminister. Ändå la en slutstopp på 11 månader som sossarna och vänstern pratar om. Idag tar rehabiliteringskedjan ut vid månad 30. Om du inte vill ändra utredningen så har jag den på min iPhone. Men det är inte där det ligger att göra detta partipolitiskt. Det är som är frågan, vad finns det för bärkrafter i huset? Jag kan ta exempel så här. I Göteborg, somalier gillar att konsumera kamelmjölk. Och jag har smakat det själv, det är jävligt gott, jag är uppvuxen i Tensta. Men Livsmedelsverket sa nej. Varför? För att man konsumerar inte det i Sverige.
Men till slut fick de okej, och då gick 20 personer från att vara bidragsberoende till att ha heltidsarbete. Bidragsberoende, tack så. Vad är det för någonting då? Det är för fan en försäkring, men vi döpte till bidragskassan och kundtjänstkassan. Jag har inte pratat om försäkringskassan. Jag har inte pratat om försäkringskassan. De gick på ekonomisk bistånd som var tidigare socialbidrag. Jag tror på det. Ja, men det är samma termer som vänster använder. Det är samma lagstiftning. Men vi har inte svara på det här frågan, det blir nog mest frustrerande. Ja, jag tänkte hänga på Klara lite grann just det här också med social oro. Det är inte bara ett polisiärt problem. För att det är inte ett problem som vi klarar själva att lösa. Utan det är tillsammans genom samverkan i jättemånga olika sektorer i samhället. Vi bidrar med en liten del i detta. Både i det brottsförebyggande arbetet men också när det väl har brutit ut. Då har vi vårt ansvar. Men alltså för att förebygga det så är inte vi den enda lösningen, utan det måste vi fixa tillsammans. Vi har längst bak med en fråga. Liksom. Ja, det blir som jag har gett känning igen faktiskt i området. När jag lyssnar på representanter för Moderaterna i Stockholm, och inte minst här ute, både Kista och jobbar i Rinkeby. Vi pratar om människovärde, vi pratar om medborgarna som bor i området som har en framtid. Den bild som du målar, det stämmer inte här. Vi har unga arbetslösa mellan 70 och cirka 38-40% arbetslösa i området. Vad finns jobb? Om du skulle konkret beskriva din vision för Husby eller Rinkeby de närmaste 5 åren, vad har du för vision för Rinkeby och Husbyborna när det gäller jobb, skolor, dagis? Hur kan man skapa flera jobb? De här 38-40% ungdomar som är arbetslösa, hur kan vi skapa jobb för dem? Det är inte bara som ett med fina ord att Bromma är lite längre än Husby till stan. Det handlar om livskvalitet. Kan du jämföra samma livskvalitet som finns i huset med Bromma? Eller Huggdalen eller Porsche? Det är också förlåtande. Det handlar om människovärde. De människorna som finns i området har inte samma värde som man har i andra ute i staden som du tar exempel som Bromma. I Rinkeby bara, när stadsdelen lagts ner, det är alliansen och partier som kom med förslag. 400 jobb försvann. Vad är resultaten? Lilla centrum, som en del av de här personalen som käkade lunch, handlade, har lagt ner. Gå in på galleriet i Rinkeby, mer än hälften, det är stängt där. Nu är man försöker få Lidl tillbaka, för att kanske kan skapa lite shoppcenter eller jobb på Rinkebyboende. Shoppkraften har minskat. Vi hade en paneldebatt i Rinkeby för 2 år sedan i samband med något projekt som heter Fattigdomen. Där butikhandlarna, shoppcenter, presenterade en beskrivning där han sa mellan 25-40% deras kundkrets har minskat. De har förlorat sina kunder på grund av just med det här flyttet. Vad har du för svar för Husby och Rinkebyborna? Stadsdelarna också, eller nämnden har flyttat på vatten härifrån också. Husby jämfört med Rinkeby har bättre förutsättning. Men vad har du för svar? Vi ska få svar alldeles strax på det. Vi ska komma in lite mer på visioner eller lösningar och sådär alldeles strax. Men jag ska släppa Klara lite här alldeles. Jag ska inte kommentera det där. Jag har helt rätt, men vi har svarat det sen. Svarar det? Ja, okej. Nej, men jag tänkte bara säga att givetvis är det viktigt alltså med att Husbyborna samverkar och att man liksom gör saker här i Husby. Man måste komma ihåg att det här är inte bara en fråga om Husby. Det är lösningen ligger inte bara i Husby, det här är ett samhällsproblem. Och det ligger utanför Husby. Och då är det återigen, nu riskerar jag upprepa mig, men är det en sån situation
att arbetslösheten ökar, långtidsarbetslösheten ökar, den ökar i Stockholm och ökar mest i den här typen av stadsdelar. Är det så att skolsegregationen ökar, bostadssegregationen glömde jag nämna sist. Alltså när vi får en allt mer segregerad stat, då kommer sådana här saker hända. Och då är det återigen så, givetvis är det viktigt att så kallade alla goda krafter samverkar i Husby och så vidare och så vidare. Men vi måste börja diskutera vad vi ska göra åt saken. Och där är det återigen så här, ja visst, nej, vi ska inte göra en högre partifråga. Ja, fast det är svårt att låta bli, för det är vissa som sitter och styr just nu och har gjort de senaste 8 åren och det är andra som inte har styrt de senaste 8 åren. Så fortfarande, alltså, om vi ska liksom prata vad vi ska göra åt saken, ja, men då är det politiska beslut och då är det ditt parti som sitter med makten, inte mitt. Och även om jag tycker att du har vissa bra poänger, du ser fantastiskt fina saker med dina föräldrar och så vidare, men det skiljer sig väldigt mycket från det som man får höra från dina toppar inom Moderaterna, som Sten och Jean till exempel, eller Beatrice Ask, när de pratar om vad vi ska göra åt det här problemet. Vi måste börja inse att det är ett samhällsproblem, det är då vi kan komma med konkreta lösningar och få bort, se till att det inte händer igen. Ja, men när publik händer, först i Rosa. Alla människor som hade bilar rakt på snön, har de och hur ska de nu ta sig dit rakt på snön? Och hur ska de få en ny bil? Försäkringen är inte att rakt på snön. Och du pratar om människovärdet rakt på snön. Det är individen själv som måste ha självförtroende. Och jag har bott här i Husby och aldrig sett en sån medelag som vi har nu rakt på snön. Nu sätter vi på arbetslöshet. En arbetsgivare anställer en människa som har en riktning upp, som har bränt vatten på sådana här grejer. Tror du att de får ett jobb? Är det det de syftar på? Noll. De kommer inte på någonting. Alltså, har man en riktning på vatten, det är 3 år, eller 10 år, nu är det 3 år. Datan finns och man kan ju syssa vem som har varit och skadat, eller bränt, eller gjort något inbrott, eller något sånt där. Så ungdomen har väldigt visat sin egen bild, ska ta upp det. Det var inte för mig, eller? Kommentar till mig. Spelar ingen roll, det är alla. Ja. Nej, men som jag sa förut, alltså jag kan tycka att det är otroligt frustrerande och ett väldigt, väldigt beklagligt att man som sagt bränner grannen med staden. Ja, det är beklagligt, det är en katastrof. Ja, det är en katastrof, vi kan kalla det jobbet också. Eller som sagt, att man... Jag när vi sitter mitt där uppe vid bordet och på sådana grejer. Ja, men jag vill inte säga vad... Det är inte eller något sånt här. Det är människor ja, som absolut. Beter sig så jävla illa. Ja, och då är det... Vi kör aldrig riktigt bara. Och just därför... Just eftersom det är den person som har kanske jobbat 50 000 timmar i hemtjänsten för att kunna köpa den här bilen. Just därför är det så viktigt att diskutera det här. Varför händer det? Hur kommer vi, alltså hur ser vi till att det inte händer igen? Och där menar jag, i och med att det är ett samhällsproblem i skolan, så är det där vi måste börja. Vi måste börja prata om arbetslöshet och alla sådana här saker för att kunna se till att fler bilar inte blir. Men vill du ta upp med föräldrarna och bostan först? Ja, det hittade vi här med. Jo, jag... Jag vet inte var jag ska börja, men jag kan ju börja där med när Arjen pekade på mig som somalier som tycker om mig. Jag gillar inte det här med att politiker pekar ut mig och drar alla mig som en kam. Alltså till exempel att jag exempelvis skulle gilla kamelmöbler lika på mig. Jag drar inte alla över. Alltså, jag gillar inte den här retoriken där jag sitter och representerar alla somalier. Jag är här som individperson, jag representerar Husby. Jag representerar inte somalier just nu. Till att börja med. Och sen också det här med att han lyfter väldigt mycket om att det här är ett attraktivt område och att Barkarby är en förort och Husby är en del av Stockholm. Det är det folk har märkt här. Folk har förstått att de sitter på värde här nere och att jag har sista industri och många pratar om alla kapitalistiska företag och alla de här skolbolagen som har etablerat sig utöver Kinas president eller premiärminister besöker Kista. Det går upp för Kina etc. Och då kommer man och besöker Kina, då besöker man Kista. Och det är det det handlar om. Man försöker flytta ut människor härifrån. Man försöker, det är den retoriken många av ungdomarna som kastar sten när jag pratar med dem. Sluta kasta sten, sluta bränna folks bilar, det är inte bra. Nej, de vill kasta ut oss härifrån. De håller på att sparka. Man känner det här problemet och det är många som har visat till ditt parti också. Många är väldigt politiskt medvetna. Sen var det också att jag var inne på att jag pratade från det perspektivet med de som då låg ner. Det finns väldigt många som är aktiva i megafonen till exempel som är väldigt medvetna. Vi har räddat gångbroarna exempelvis kort innan det här skedde så har vi just på räddat vi faktiskt mot den politik som du företräder. Och att ta bort gångbroarna som separerar olika delar av Husby. Och det lyckades Husbyborna själva rädda och tillsammans med Järvas framtid och många olika nätverk som bland annat med
Och det är det som, man lyfter inte upp det här, man lyfter bara upp att vi är, vi är problemfolk, vi har en konstig kultur. Man pekar på andra aspekter, man pekar på annat och så vidare. Jag tycker det är väldigt svårt att ta det av de moderata politikerna. Arre! Så, hur var ditt namn? Abdi. När jag tog upp det där med mjölk, du tog på dig det. Nej. Vet du, det här var någon fantastisk grej som har hänt. För vet du varför? Så fort man åker ut i samhället, så man får en invandring, så säger man att somalier är det värsta som finns i Sverige. Och det stämmer. För de mest framgångsrikaste handelsmännen i Afrika är somalier. De mest framgångsrikaste handelsmännen i Dubai är iranier och somalier. Om du kollar på Minnesota, varför lyckas somalier och varför lyckas i London? Varför flyttar en somalier som har varit arbetslös i Sverige i 50 år till London och får jobb inom en månad? Det är inget fel från somalier, så därför tar du åt dig. Det visar bärkraften av att det är folk som är duktiga entreprenörer som jobbar med handel. Och det är det jag menar, det finns de krafterna här i Rinkeby, Hässelby, Husby, att kunna fodra. Det behöver inte vara att man ska gå till Arbetsförmedlingen och hamna i struktur efter struktur med tjänsteman och tjänsteman. De kanske behöver rätt verktyg. Det kanske finns lediga lokaler från kommunen här som man kan hyra ut ännu billigare sen för att de står tomma och låta dem bli företagare. För de känner igen vad deras egna medmänniskor eller grannländer, grannfolk här i området konsumerar. De kan importera, de kan exportera och skapa jobb. Då behöver vi inte få jobb på Ericsson. Vi behöver nya jobb, nya idéer. Det här är globaliserade världen. Det är det jag vill ta fram. Du fastnar själv i den strukturen för att du tar åt dig. Ska jag ta åt mig varje gång de pratar inom iranier eller tar iranier som exempel? Iranier är en av de mest akademikerna och vi tar inte hand om dem. Somalier är en av de duktigaste handelsmännen, vi tar inte hand om dem. Förstår du hur mycket fattigt Sverige blir? Kan du se till partierna? Nu har vi